tyckte domare Östling. Ring lyckades med precis den här finten nyss, lyckas väl till hälften igen. Bollen kvar i spel när Ring får den här för 1-0 AIK. John Guidetti har gjort sitt första allsvenska mål i AIK-tröjan. Ring så spelar vi. Är det som ligger bakom? Nej, det är riktigt bra gjort av Ring. Jag tycker han har börjat matchen bra också. Tar initiativ från den här högerkanten, bryter in i banan, tar sig ner mot kortlinjen och slått något bra inlägg också. Som sagt, initiativrik och så skönt för Guidetti att sätta dit den där bollen. Skönt för honom, skönt för AIK. Såklart.